Men vi går vidare. Det är Mexiko. Nej, det är det inte. Vi ska ha fransmannen Frédéric Cottier på Flambeau. Det här är en häst som är egentligen ganska fenomenal. En hingst som anses vara en av världens bästa hästar. Flambeau. Frédéric Cottier. Vann såväl individuellt som i lag i Rom i våras. Han var trea med den här hästen i Lucerne, bara för att ta några exempel på hans meritlista. Frédéric Cottier är 30 år. De här ryttarna, de har ridit internationellt i princip. När man är i den här åldern, alltså 30 år, har de ridit i principen en 8-10 år. Då fick han nedtramp i vattnet. Och det är inte på vilka småtävlingar som helst inte. Så 8 fel har han nu. Han hade i första omgången 8 fel och här får han ner. Han rider lite för fort i den där trekombinationen. Han får 12 fel. Och det är frågan hur det där går. Han hade alltså 8 fel i första omgången och 12 fel i den här. Och just nu ligger de på 24 fel i andra omgången. Fransmännen som hade 25 och 3 kvarts fel i första omgången. Nej, det lyckas inte.